Kom då, Fredde. Kom, Fredde. När du köpte marken här runt omkring din gård, vad var tanken med skogsbruket då? Tanken med köpet, ja, det var dels att etablera ett boställe för mig och min framtida familj. Men också att kunna få odla, för att jag var väldigt intresserad av odling, trädgårdsodling då, på fridagen. Det är liksom odlingens Rolls Royce att odla grönsaker. Sen har ju fokuset flyttats egentligen. Hur kom det sig? Ja, därför att det kanske i grunden och i traditionen i min familj ligger mer åt det skogliga, och jag har alltid intresserat mig för skog. Och det är en annan odlingsform. Det är inte som odla sallad direkt. Men grunden är de biologiska processerna är de samma. Det är lite olika tidsperspektiv. Hur ser du då på det skogsinnehav du hade från början och mot det som du har idag, som du ändå jobbar väldigt mycket intensivt själv med? Hur har synen på det förändrats? Ja, jag tror inte att det har förändrats så mycket egentligen. För att jag har hela tiden försökt tänka på produktion, att det som växer i skogen ska utgöra en nyttighet för mig som individ, men också för samhället i övrigt. Att det ska bli produkter för skogsindustri och sågverk och alla människor som behöver jobb och köra timmerbil och så vidare. Men också för klimatet i stort, att man binder in koldioxid. Så att det är liksom på tre olika nivåer, det är jag, samhället och världen. Och när kom du in på det här med koldioxid? Det är någonting som har vuxit in tillsammans med insikten om att naturområdena inte riktigt oändliga heller. Så att vi måste ju också tänka att vid sidan av en intensiv produktion där vi skapar nyttigheter för samhället och liksom kommersiella produkter, så måste vi också ta hänsyn till miljön och biodiversiteten. Annars så har vi såg av den grejen vi sitter på. Hur ser du då på att man utvecklar affärsmodeller där man som markägare kan bidra till klimatets förbättring och att samtidigt kunna få en slant, pengar, inkomst? Det låter jättebra. Show me the money. Show me the color of your money. Kan det finnas en modell där man kan kanalisera miljövärden som jag har? Som vi pratar om ett hackspetsbo eller något annat som kan väcka intresse hos andra. Och att det kan vara någonting som jag bidrar med. Och att det kan ingå i en affärsmodell. Så visst kan det vara attraktivt. Tror du att det kommer att gå att skapa sådana här i större skala? Jag tror att de flesta människor i Sverige är kloka och något sådana här rediga i sin tanke, där de tänker att vi måste både ha en hög produktion i skogen och samtidigt så måste vi ta hänsyn till miljön. Och kan man då hitta affärsmodeller för det så eller jag tror att man kan hitta affärsmodeller mot den bakgrunden. Du som då har blandade marker så får du faktiskt det som EU egentligen skickar ut, ett bidrag för att hålla åkerplättar öppna. Men du berättar också att du har områden där men ingen kommer någonsin att bruka den. Hur ser du på det? Ja, det finns ju åkerlandskap som är väl värda att bevara, både för produktionssynpunkt och för att de är vackra att se på för miljön och liksom de sociala värdena i dem. Men det finns ju också en hel del åkermark som har brutits upp på ställen där det kanske inte funkar idag med rationellt jordbruk. Och att då sätta bidrag på att hålla dem öppna bara för principens skull, att de inte ska växa igen, det tycker jag är fel. Därför att sådana marker borde istället producera något som är nyttigt. Om man kan plantera igen dem i skog istället så att det blir nyttiga produkter, att man binder in koldioxid och gör produkter som vi i samhället behöver, då tycker jag att det är en mer gudibehaglig gärning än att bränna diesel på att slå jättestora gräsmattor i områden som ingen ser.